Och välkomna till min birthday vlog. Jag fyller nämligen 20 år den 4 oktober, vilket är om 3 dagar, för idag är 1 oktober. Eftersom jag fyller på en tisdag ska vi nämligen fira idag, så jag tänkte berätta planen för er. Så klockan är nu 2:20 och alla kommer hit, eller jag har gjort ett schema. Alltså är det bara jag, alltså det bästa jag vet är att planera. Jag planerar inte detaljer, jag ska fixa mig när vi ska ta bilder, när vi ska öppna första plan. Okej, inte så. Så 17:30 ska alla vi roommates vara klara och all mat ska jag framme. Vi ska ta lite bilder, fördrinka lite tillsammans. Sen kommer alla 18:30 för en fördrink hos oss. Och sen så ska vi åka till en restaurang i Hudson Yard som heter Kazuya, som är lite så här Asian fusion. Jag älskar det och den ser lite så här lissig ut, vilket är nice. Och det har vi bord på 20:30, så vi åker typ härifrån 20:00. Och sen är planen att vi ska åka till en bar i Soho bara för att pregama lite mer. Och sen så ska vi till The Palace som är en klubb, och sen ser vi vad kvällen leder oss. Så jag är så sjukt taggad, jag har bjudit 9 tjejer. Och jag är bara så här också så tacksam att man har folk att bjuda. Jag har ändå bara varit här en månad. Det är när de bara lollar för jag har mina. Oops. Sen så firar jag som sagt år på tisdag, liksom på riktigt. Och då ska vi också fira bara vid roommate, för vi går i skolan hela den dagen, så man kan inte titta på något speciellt. Men då har jag bokat restaurang på någonting som heter Chinese Tuxedo, som ligger i Chinatown. Alltså som ser ut att vara den bästa restaurangen i New York. Alltså du skojar inte, nej. Men alltså jag vill gå dit så länge. Så jag tänker slå ihop den här vloggen så det blir birthday weekend. Woo! Men nu ska ni få reda på en liten hemlighet. Jag har nämligen köpt lite grejer, för jag vill ge en gåva till dem som kommer. Jag har nämligen köpt lite saker från Amazon. Alltså jag är besatt av Amazon, jag köper därifrån varje dag. Jättedåligt för ekonomin. Ni vet den här trenden som pågår ju nu med halsband och man ska ha ett hjärta. Jag köpte såna här hjärtstenar som man kan liksom sätta på ett halsband. Jag trodde dock att de skulle vara mycket större. Ja. Alltså mycket större. Och sen har jag också köpt såna här med halsband, ni vet. Så då kan jag göra såna själv. Men det är så här silver halsband. Så nu tänker jag att vi ska sätta oss och göra halsband. Och sen tänker jag ge alla som kommer hit en liten gåva. För att de kommer. Men gud, va? Det där ska... Okej, men bara så här. En gåva. Alltså, jag tycker bara det är kul. Alltså det här var typ så vibe. Jag älskar det. Okej, jag vet inte vilken jag ska behålla själv. Det gör nog så får jag välja. Nej men alltså hörni, jag älskar alla de här själv. Alltså jag är helt obsess. Det här var verkligen så, alltså fint. Så nu vill jag typ hålla alla själv. Nu ska jag i alla fall börja sminka mig här. Jag kommer switcha över och filma in till TikTok, för jag ska göra en sån här get ready with me, because you guys like it and I love it. So yeah. Okej, så här är the finished makeup. Nu var det ganska ut här. Det är så nöjd, glowy, lite tan för att vara jag, och så här guldglitter, lila eyeliner. Man ser en panik, alltså min kamera, alltså den här liksom grejen, håller på att åka av. Och då är jag körd, för jag har inte råd att köpa en ny kamera nu. Alltså jag spenderar så mycket pengar här. Det är så dyrt, så jag vet inte hur jag ska göra. Men nu ska jag i alla fall gå och fixa lite med maten innan de kommer, och sen ska jag fixa vårt värdeklänning, så häng med. Ska vi se vad de andra gör. Håller ni på att fixa er? Ja. Åh, vad snygg Stella. Visst, du är med vad säger, men alltså, hon har ju fixat det. Jättesnygg. Show me! Jag wow. Vad? Jag har kontakt med mina grannar, jag vill om det. Jävlar! Alltså det blev jättebra. Jag vet inte om det blev snyggt. Jo, jag sa att det blev snyggt. I love it. Jag är inte med mod. Nej. Det var wow. Och du ska börja fana håret nu. Ja. Fixa dig. Du ser att hon står där. Jag vill byta om. Jag filmar dem. Men göm dig bara där. Eller vadå? Okej, så här är fullpackat. Och jag köpte lite så här. Jag köpte som att jag ska smälta choklad. Och sen jordgubbar. Sen lite alkoholdrycker som står här och kylar. Och sen kolla här vad jag satt upp i köket, som gjorde att det blev så mycket mer mysigt. En sån här LED light. Så det ser ut som liksom, alltså, strålkastare. Så här ska jag tända lite ljus när alla kommer. När vi är klara med sovrummet ska jag visa. Eller vardagsrummet. Sovrummet låg. Vi ska ha lite planscher där och en lampa. Men här är en liten update. Alltså vi har aldrig lyckats göra det här korrekt. Chokladjäveln som ska smälta blir alltid stenhård. Så det går liksom inte att göra. Men den här stenen är jättesnabbt, för det är ju så här tempererad. Tempererad? Tempererad choklad. Heter det så? Ja. Jag vet inte ens, alltså mina jordgubbar är fräscha i 25 veckor sedan. Men det står ju vad man ska göra. Men gud, det verkligen funkar inte vad jag mycket. Det är ju sten. Men gud. Nej men det händer ju.
bra. Vänta, visa kameran. Det är som Lego. Ja, man ser det. Känns, alltså det är fortfarande kallt. Mamma, vad bra att det är smält. Men nu är det mig. Varför? Ska lite lime till coronan. Okej, nu så ska jag göra mozzarella tomatstickor. Alltså såhär mozzarella bollar. Det är så jävla. Så nu är allt klart, här är dem, jag provsmakar skitgott, provsmakar skitgott. Och sen limes till våra corona. Jag bara fixar mitt hår, jag gör lite lockar, typ som Stella hade. Och sen så måste jag bestämma vilken klänning jag ska på mig. Så jag ska bara använda min GOD platong, tänker jag. Och sen gör jag såna här, för jag passar ju typ inte jättelockigt hår. Eller jag har ändå inga locktång, så då blir det snyggare så jag på det här sättet. Vi ska typ vara klara om 45 minuter nu, så jag känner mig perfekt på schema. Så nu skruvar jag bara och drar liksom neråt. Gud vad det ryker. Så liksom. Okej, nu, alltså det här är ju bäst som finns. Moment of truth. Det är så fint, ja! Okej, nu ska vi testa klänningarna. Sen är min nästa hörna av produkter. Så här har vi klackarna jag beställt. Här har vi Asos-klänningen som jag hoppas på. Här har vi Princess Polly-orden, så nu ska vi testa. Okej, så här är färdiga looken. Så du lever en klänning från start till slut. Inte någon som jag har beställt alltså. För att ingen, alltså, passade mig. Alltså det var hemskt. Så jag fick panik. Men så här ser det ut. Alltså så fin så här sidematerial. Sen gjorde vi en liten blomma där bak som nödlösning för att jag behövde göra en tajtare. Sen beige klackar. Och nu är klockan 18 tror jag. Så nu kommer de om en halvtimme. Så nu ska vi gå ut och börja fota och dricka. Så här är mina nya klackar som är alldeles för stora som ni ser. Nu är vår första gäst kommer. Välkommen hem till... Oj, regnar ute! Så nu visar vi Stellas rum. Här är mitt. Wow! Yeah! Jättemysigt ju. Visst? Ja. I love it. Vi bara tända lite ljus och börja packa fram maten. Det här var så jävla mysigt. Alltså du är så snygg, Lassie. Wow! Vi firar ju då denna donnan. Kolla hur snygg min kompis är. Alltså men nej, men du. Nej men du. Nej men jag fick det. Det är fan sjukt. Har du gjort lite spin för kameran? Wow. Wow. Det är lyckligt lottat så tror jag. Pip. Mm. Stella har gått och blivit psykopat. Sitter och skär sin fot. Aesthetics. Klackar som inte ägs visa. Och den här tröjan älskar jag på sen. Den är så fucking snygg. Okej, nu ska jag göra surprisen. Basti ska filma. Hon är den enda som vet. Vi har samma skema och jag berättar. Jag har en liten surprise till er alla. Så jag får hämta det nu. Alltså, men tack till alla för att ni kom. Jag är så glad. Ja, det var det. Det var inte meningen det skulle vara tal. Spänningen stiger. Oh my god. Oh my god. Hon har tänkt upp det här för alla, som ni vet. Jag ska planera. Så alla ska få varsitt hjärta. Det är ju bara lite kärlek. Men det är ju osannolikt, jag måste köpa
håret i alla fall. Wow! See the sky, see the clouds amongst the sun. See the day for everything it could be. Stop treading on that snooze button, run. Open your eyes and see everything. Du, Alice, köp sen du på Fashion Week. Färdigkissade. Färdigkissade på gatan. Nu kör vi. Nu är vi här igen. Det var tydligen inte köp sen du bara. Nej, vi har 500 meter till att gå. Så det är bra. Så här sprang vi till restaurangen med några glas för mycket i kroppen och till slut så lyckades vi hitta det. Har det gått? Nödvändigtvis, vad är det cucumber? Vad tycker du det är som sånt? Jättegott! Visst är det? Och att jag tycker det? Jag trodde att vi skulle ha en apple. Men gud vad gott! Vad gott alltså! Här är det, så vi bestämmer att dricka åt varandra. Ebba beställde till mig, jag beställde till Siri. Fina halsband som vi fick. Så filmar vi. Vi är jättetacksamma. Vi alla hänger ihop. Vi är sekt nu. Alla ni ser att vi tillhör varandra. Jag trodde inte det var någon där. Jag bara känner att ni får komma här. Är det okej att komma ut? Vad bra fyll, och kan vi få två här? Ha? Men jag måste också få två. Men nu avslutar jag här. Så bara, jag får alltid säga grattis. Grattis Ida, vi älskar dig! Det är såhär Ida. Håller på. Hello. Nej, jag vågar inte. Och hon sitter där, vi ska visa. Här är kockarna. It's my own YouTube channel. We have a food day, YouTube channel. Eftermiddagen drog vi till en klubb i Soho. Vi hade inte bestämt någon innan utan vi drog bara till en som vi såg. Och det var typ ett privat event där, men det var askul i alla fall. Men efter det här så hade jag tagit lite för mycket drinkar. Men det är okej för jag fyllde 20. Nu går vi till mamma. Efter baren drog vi till The Palace. Sen drog vi vidare massa mer glömde filmen. Men det var allt för lördagen, nu till tisdagen. Nu så är det gud. Vi har lite olika saker. Vi har köpt choklad här. För vi älskar choklad. Ja, och så har vi presenter. Ja, och sen så har vi lite ljus. Vi ska se kaffe. Och så här borta har vi lite blommor vi har köpt. Och sen så här är presenter. Och nu tror vi att ljusen är, förlåt, tänden är i Idas rum. Vi vill tända ljusen på tårtan. Annars blir det ganska fel. Mm. Ska jag smyga in hennes rum och ta dem? Men var fan finns de? Hon kommer ju tro att det är en mördare eftersom hon inte har låst dem. Oj vad fint. Gud, det ser så himla mysigt ut. Oh my god. Nu showtime, nu kör vi. Jag må hon leva. Jag må hon leva. Jag må hon leva. Ett hundrade år. Jag visst ska hon leva. Jag visst ska hon leva. Hipp hipp hurra. Hurra hurra hurra. Woho. Oh, oh, oh. Nej. Nej. Grattis. Min älskade. Grattis. Kanske inte läge för en fyrig tjur. Hur känns det? Yeah, du är skitsnygg. Kan du ta en tugga? Om du vill. Fan vad gott.
Ja. Vad var gött. Jag är så taggad. Grattis. Nu ska vi till köket då. Ja. Där står en strippa. Ja. Vad gulliga ni är. Så jag fick jag världens finaste ögonskyddspalett. Thank you all. Nu har vi firat hela dagen i skolan. Jag tänkte inte ta mer för det var inget kul där. Men alla har varit så gulliga och så tacksam. Och kolla vad jag har fått här. Den här har jag fått i bud från Sverige. Massa fina blommor. Och mina vaxomskompisar fick ett blommor och presentkort. Tjejerna fick de här av och jag är bara så glad. Men nu ska vi i alla fall till Shiny Stick Zero som jag ville testa så jävla länge. Alltså jag är så taggad. Det här är by the way min nya klänning från Princess Polly. Men den var för stor, men jag orkar liksom inte lämna tillbaka för jag vet inte mer. Så där ska vi sitta. Oj vad snyggt det hade varit. Oh, ja. This is the outfit. Skorna är NKD. Här är Vasiliki, hon är så fin. Wow, alltså en riktig puma. Kan någon hjälpa mig? Jag köpte en vintage kamera. Jag vet inte om man sätter på den, så det är så bra. Filmkamera. Okej, det regnar. Därav tight och så vidare. Nu börjar vi av mot Chinatown. Är ni taggade? Jag är jättetaggad. Jag älskar ju Asian fusion mat. Nu ska jag till en... Men det är kinesiskt. Bar som ligger precis. Jag gillar det också. Alltså fan vad gott. Skulle vara Asterix, är det en jävla toa du vill? My beautiful, beautiful friends. Du är. Nej, du! Du! Nu är vi i Chinatown, alltså det är så mysigt här. Och här är the basement som vi ska gå ner och dricka drinkar i. Varsågod och gå ner. Down to the dungeon. Okej, nu ska jag first impression. Jag tog Spice Spice. Vårt gäng är verkligen lätt påverkad i hela bunten. Alltså, vad menar du? Vad menar du? Nu är vi i alla fall på väg till Chinese Tuxedo. Alltså hon är vi så taggade på menyn. Alla är bara samma sak. Men alltså det ser så nice ut. Så att jag blir helt galen. Där är Tuxedo! Alltså den är så maxad. Mörkt ljus, varma ljus, bara så autentiskt. Alltså kolla liksom. Och sen så här snygga röda kinesiska tecken. Vi har alla kommit fram till att vi alla borde på olika ställen. Vi ska roadtrip genom Sverige och andra delar av Europa. Och bara leva life. Och alltså vi, alltså nej. Alltså ni vill börja nu. Smaka en skinka. Vi beställde ett glas rött och du rosé. Cheers babes. Oj, här gick man och tog för sig. First impression, spicy cucumber. Åh oh, vänta, det är första gången du testar det någonsin. Så gott va? Jävlar vad spicy det var. Var den? Nej. Alltså det är så jävla. Vi har fått in lite grejer. Här har vi bröta med black vinegar and sesame dressing. Och crushed peanuts och shallots. Man får två bröd med, vi har spicy cucumber och vi alla delar på samma förrätter. Alltså det ser så gott ut, men vi väntar på resten av maten. Jag har så bra att äta. Är det? Ja, nej men alltså
Visst var den god? Det bara exploderar i munnen. Och de är perfekta tillsammans, lite mer. Silikesten. Alltså det var så gott. Alltså, var... Oh my fuck. Och så får hon med ett varsitt stort bröd. Jag bara sitter och nissar våra chili noodles. Alltså det var så fucking gott. Alltså jag glömde filmen. Nu har vi beställt crispy eggplant som jag ställer och vaska dela på. Det här är den bästa restaurangen ever. Det här var så gott. Så den här äggplanten och bröten är det godaste jag ätit i mitt liv. Nu är vi hemma, jag ser jättetrött ut. Och det är för att jag är det, för inte sovit. Eller jag har inte kunnat sova typ en vecka. För att brandlarmet har varit igång. Och också elementet har låtit som fan. Och jag är jätteljudkänslig. Så jag kan liksom inte sova om jag hör någonting. Eller så här plugga eller någonting sånt där. Så jag är så sjukt trött nu. Men det har varit en underbar och fantastisk födelsedag. Jag känner mig så uppskattad. Och så uppskattande åt mina kompisar. För de är så fina. Och jag är ändå så tacksam. Du är här liksom så kort. Och jag har så mycket vänner här, alltså så här som jag alla älskar, alltså så här. Och det roliga är att alla vi kom från olika ställen, men alla bor typ i Stockholm nu. Så att vi är liksom vänner där sen också. Alla har varit så gulliga och det har varit en av de bästa födelsedagarna någonsin. Alltså, för jag känner mig så uppskattad. Jag brukar aldrig fira min födelsedag. För det är så här, hemma i Stockholm, oktober. Alltså det finns inget att göra. Nu ska jag bara fixa mig och gå och lägga mig. Så får vi höra oss imorgon, för jag är så trött. Jag orkar liksom inte filma någon mer nu. Nej, nu är det några dagar efter min födelsedag. Men alltså jag har typ inte gjort någonting, så jag kunde inte vlogga. Nu är det i alla fall fredag och jag ska åka till Soho och äta brunch och gå runt och strosa mina amerikanska kompisar. Jag ska vara med dem själv, så det är lite spännande. Här är min outfit i alla fall. Jag har en long show från Zara som jag älskar. Alltså den här har jag åkt land och rik för att få tag på, för det är bara perfekt i skolan och allting. På en vanlig tanktop, för det är så bra väder idag. Alltså jag är så taggad. Lite smycken och nya platform boots till hösten. Tänkte även ha min beige Balenciaga till idag. Matchar fint till. Men nu åker vi. Det är mycket om och men, så jag är äntligen alltså snart framme. Så Arjen, jag är just nu i Washington Square Park. Och det här är de tjejerna då som var med på en vlogg tidigare som vi festade med. Som jag skulle ha varit roommates med egentligen för några år sedan när jag sökte till en annan skola i New York. Men jag tappar ju bort mig så mycket, så det är så sen nu. Det är så synd om, för jag har liksom inte gjort någonting själv utan mina roommates innan. Så det är tråkigt, men också exalterande på samma gång liksom. Men nu ska jag upp till deras lägenhet. Det här är så jävla stelt. Och vlogga så här bland folk. Men jag kommer aldrig träffa dem igen, så det är som man får tänka. Och sen ska vi gå på brunch och kolla runt. Men alltså jag har nya boots från ASOS. Och så kollar jag under, så jag beställt i 37. Jag har 38 eller 39, så det är ju så ont. Så jävla svårt att bestämma storlekar här. Kolla mysig gata här. Alltså det är så mycket folk, ungdomar, lite mer hippie. Älskar. Här har de 7th Street Burger. Alltså det här är min favoritställe typ. Let's go. Okej, nu är jag hemma. Det blev inte så att jag filmar så himla mycket, men det är i alla fall trevligt. Vi gick runt och shoppade lite. Alltså vi hann inte ens hänga så länge, för sen behövde jag åka hem, för ikväll ska vi ha massa roliga saker som kommer i nästa vlogg. Så stay tuned. Det blir inte nästa vlogg, det blir nästa vlogg. Men så det var allting för den här vloggen. Men tack så mycket för att ni kollade på den här vloggen. Jag hoppas verkligen att ni tyckte den var kul. Så glöm inte att prenumerera, likea och kommentera någonting roligt. Jag läser allt och likar allt. Thank you for supporting. Bye.